Hej, vill du ha en skrift om evangeliet? Vill du ha en skrift om evangeliet om Jesus Kristus? Du vill inte? Jag har kyrkan och det räcker för mig. Du är kristen? Ja, jag tycker om kyrkan. Du lyder Jesus, eller? För man kan bara komma till himlen om man lyder honom. En tro räcker inte. Men ha det så bra. Hejsan, ursäkta mig. Vill du ha en sån här skrift om evangeliet om Jesus Kristus? Du vill inte komma till himlen? Jag tror inte på sånt. Han finns, jag lovar dig. Om du ger ditt liv till honom kommer du få den heliga anden. Du kommer känna hans närvaro. Han kommer uppenbara sig för dig. Det säger han i Johannes 14:21. Den som lyder honom kommer han uppenbara sig för. Han älskar dig. Han vill inte att du går förlorad. Om man dör utan Jesus hamnar man i den eviga eldsjön, kallad helvetet också. Man kan säga, det spelar ingen roll hur man uttrycker det. Men du får tro vad du vill, men nu har du hört sanningen i alla fall. Ha det så bra.